Kikki Danielssons oro, kampen efter plötsliga smärtan, vet inte hur jag ska lösa det. Kikki Danielsson har skadat sig. Nu berättar vännen Sören Sulo Karlsson förhänt om dansbandsprofilens nya intresse som orsakade skadan. Jag får uppdateringar var och varannan dag, säger han till Hänt. Dansbandsdrottningen Kikki Danielsson, 71, har funnit ett nytt intresse utöver musiken. Just nu är det nämligen fullt fokus på att komma i ordning i trädgården hemma. Det berättar nu bästa vännen Sören Sulo Karlsson för Hänt, i samband med att han avslöjar duons sommarplaner. Jag och Kikki åker på turné veckan efter midsommar, så vi håller på att gå igenom vad vi ska ha med för låtar den här svängen, säger Sulo. Vännen Sulo om Kikki Danielssons nya intresse, jag får uppdateringar var och varannan dag. Innan turnén väntas midsommarafton, en högtid som Sulo själv ska fira med familjen. Om inte Kikki firar med barnbarnen så firar hon oftast själv. Jag tror inte hon går till någon festplats, det gör inte jag heller längre. Jag tror hon håller låg profil, det brukar hon göra och det tycker hon är skönast, säger Sulo. Kikki trivs bra i sitt hem och visar sig nu ha funnit ett nytt intresse hon lägger mycket av sin tid på. Hon håller mest på och fixar i sin trädgård nu, så det är full fart med det. Jag får uppdateringar var och varannan dag på olika blommor, växter och frön som sätts, säger Sulo. Kikki Danielssons smärta efter händelsen, flyttade runt tunga krukor. Dessvärre visar sig nu Kikkis påtande i trädgården lett till att hon gjort sig illa. I ett inlägg på Instagram berättar hon om smärtorna hon känt och problemen det ställer till. Japp, skaffa gymkort förra veckan och en EJJ. Jag tänker inte utebli och skylla på värmen, när vi äntligen fått uppleva den. Har idag, lekt pensionär, och donat i trädgården, hängtvätt, fick ont i ryggen när jag flyttade runt tunga krukor. Det blev soffan plus ett korsord, och sen ut igen och påta vidare. Har inte fått gräset klippt än, barnen har egna gräsmattor, grannen som brukar klippa åt mig har ryggproblem. Vet inte hur jag ska lösa detta. Har bett 55 plus om trädgårdshjälp, men det tycks dröja. Men just nu så njuter jag bara, det blir ett avsnitt av, kom i morse, sen är det kväll, skriver hon i inlägget.